fick årets tiltak. Ja, tiltak. Jag bara, jag bara, du, vad är det här? Så jag bara, nej. Nej. Han kom upp i en snabb hastighet när de kom. Nej, jag tror inte jag kom. Jag åkte ner för backen. Sen pedalerna bara... Vet du varför? Det är regeringsbromsen som satt igång. När du åker ner för backen med 100% batteri. Ja. Du bara... Ja, du menar... Det börjar laddas. Jaha, jo, jag förstår. Så den är inte overvoltage. Ja, det är inte overvoltage. Nu ska Charlie också åka jul. Så du borde åka bara rakt. Nej, jag vågade inte åka med. Det där ska bli livet. Jag har svårt för pedalerna om rör på sig. Jag vill ha stabilt. Du ska stå på en planka. Det är du ska stå på. Men du har kanske high torque. Ja, jag vet. Och det är det King som gav den också en känsla. Men den här var ju bara, den är bara lite hårdare. Men då kanske high torque egentligen är skönare om du vill ha den här stabiliteten. Ja, jag tror att den high torque kommer det bli. Alltså, om jag inte startar ett nytt hjul. Även på MSP. Ja, det jag kommer för som Sergej sa, för jag vet inte, jag vet inte om det belastar hjulet. Ja, men det blir det, man, det var det fråga. Ja, exakt, det var en tidsfråga. Och jag vet inte, det kommer jag glömmer bort mig själv. Man är inne i mode, va? Jag menar, Sergej åkte ut av fucking skit på sin S18. Han blev sjukskriven, hur länge bra? Men det, man, vad ska man göra? Det? Man har sån här, man är ju människa. Man är så här fri, man är så här, jag är en människa, jag vill ha kul, jag vill leva livet. Det är klart man glömmer bort det där, sen man bara, jag är på lasten, ligger man där ner, så är det förstört. Jag har aldrig sett en gäst, det är klart. Åh, för fan. I exen gör det så här. Bra, ja. Ja, i exen. Säkert, jag har ju max tryck på den här, den här är så stönt. Måste pumpa det först. Eller det finns något i rocken där. Typ 40, men det är att man ska göra 100. Testa att ha en längre sträcka på den här. Åh herre, den är så hög upp. Ja. Man tror jag är i himlen. Ja. Det är minimalt med luft. Jag är portvakten. Shit.
Fick du någon extra Simon? Nej, tack. Det är när man åter, den var inte så bra, så den bara, jag var hej, då, Men den var, jag sa åka upp för trottoar kanter, det känner jag inte. Men för mig lite, jag behöver inte det där, jag har inte det problemet. Jag kan förstå att den här skulle vara skön. Var stabil, höga hastigheter, och särskilt i New York. Ja, det står ju på den här bilen, du får låt dig luta bakåt mot spegeln. Ja, mot spegeln. Tryck in den mot spegeln. Ja, mot spegeln, okej. Ja, det är pinnar i vägen där. Ja, men det är ju så. Ja, det känns väldigt bra. Ja, men här, om du kollar ut när du hoppar upp på ES. Du är där. Här är marken. Här är ESen. Den är så högt upp. Man tror man är på himlen. Men så, ja, precis. Allt bra att de här sköter på dörren. Men som tid, vad är det här låg? Ja, man vill inte ha, men man vill inte ha för höga. Jag menar, vi ändå har samma problem. Jag vet inte hur det är med SA. Ja, men det är så mycket skönare att åka med lågt utpunkt när bilen är stabil. Ja, det är det. Men du får ju mindre range. Det är så att det är högst upp, liksom. Ja. Då blir det tungt, liksom. Det tippar lättare. Ja, du får mindre range för det. Att få batterierna ner någonstans och sen låga på pedalerna, låga lunda. Den ser mycket mindre ut än EXM. Ja, det är klart. Vill du ha kaffe? Nej, tack. Brukar du vara ute och prosa med folk i gruppen någonting därför att de har inte eller? Nej, måste väl se vad man gör med sig till. Ja. Inte än, på sommaren ska jag göra sig. Ja, jag ser fram emot sommaren, jag längtar dit alltså. Mm. Tycker det var så kul i initiativ när alla de här cruise tisdagarna och torsdagarna. Mm. Så det var jättekul faktiskt när jag alltid... Ja, absolut. Men det måste man fortsätta med, om man har något ljuskap. Förhoppningsvis så kommer väl inte snön tillbaka nu. Ja, shit. Brukar du åka någonting på de här stora också? Eller? Ja, det är det jag gör. Jag håller på med den här superparken. Som är... Ja, det är mot sig så mycket grej. Precis jag håller på med stället. Det är så mycket. Ja, det där är stort. Ja, men det är helt fjärde för superbaggen. Ser du den då? Ja, det är intressant. Det blir samma känsla som sånt om man går på monster. Det är den storleken man åker. Och sen bara svaret. De här små ljusen, vilka är det? Nej, det är mina gamla. Ja. Sen ringer. Jag kommer till 10 år gammal. Och så går det här för att det är bara det här som lite museum. Där är ju från motorcyklarna till en junior. Ja. Nu kunde jag få en ny portvakt här. Ja, Alexander är för fel. Han kommer säkert att leva nu. Vad är det? Därför skämmer ut alla. Ja. I sin bättre i det trevligare ljud än RS. Helvete. RS. Vilket trevligt RS är. Den här var trevlig, men den var lite för tung. Mm. Jag kände att den här är... Jag förstår att Mike åker med Pats. Jag förstår att Mike åker med Pats. Men pratar du RS High Speed eller Hector? High Speed. Easily. Det är samma motor som den. Jag vet det, men den är ju tyngre. Ja, den är trevligt i RS High Speed. Den är ju tyngre. Men det rappar också. Den är vad? Det är rappare, det är snabbare. Ja. Det är mer... Är det den snabbare än den här? Ja. Där! Helvete!
jobba lite. Ja, men du kan tänka så. Ja, alltså. Det var lite tung luft i den. Ja, det var det inte. Men jag kan säga så här. Om jag ska ranka då, trevligast, är det bäst high speed by far. Det trevligaste snabba hjulet jag åker på. Utan, då menar jag utan pass. Jag vet att det är pass. Sen har vi high torque RS. Eller nej? Ja, alltså kolla. Skillnaden mellan high torque RS och EXM är bara vikten. Ja. Annars, EXM är mer smooth än high torque RS. EXM har också ett annat moderkort, mycket större moderkort, helt annat. Är det? Ja, absolut. Okej. Okay. Det är därför det rappar, det är ett annat. Ja, okej, det är en annan konfiguration. Ja, precis. Jaha, okej. Okay. Ja, för den kändes trevlig. Det är inte bara batterier som skiljer sig. Nej, det var trevligt. Ja, nej. High torque, det var mycket mer trevligt med high torque. Men det var tyngre, det skapade ändå ett problem där, va. Och sen har vi EXM, jag tror där var. Monster är så mycket tyngre än EX. Monster är skitsäkert att du kan åka på det. Det är fina batterier. Du är en beast alltså, verkligen. Åh, fy fan. Vad mycket att säga om. Det känns som död. Här inne känns som elefant i porslinsbutiken. Ja, det är det. Men ute på vägarna. Jävla blåa vas som ligger där. Här är en blåa vas. Man såg du video på Mike, jag bara kör om bilarna. Han bara, jag ser ner och på. Du kan inte åka. Nej, 50 vägar på en monster känns det. Ja, det är det. Alltså, du kan ju inte ha den så stabil. Men grejen är för mig, jag tycker att den är bara för stora. Ja, för... Säg att du inte kör med pass, jag förstår inte det. Men det är din grej att åka med, jag skulle rekommendera det. Ja, men jag håller på att testa det. Det är bara att Det är inte en av dem som är mina för evigt. Nej. Nej, utvecklingen går ju hela tiden. Så ja, det är ju så här. Men alltså, varför ska de skapa ett ställe i hjulet på monster? Jo då, absolut. Det är jag helt sånt där. Varför då? Alltså, de borde väl lösa den här konfigurationen? Jag kommer göra det. Jag kommer bygga ett hjul som byggt på Monster Pro. Okay. Med det här bilden som jag precis visade. Ja, jag precis. Simon, men det här bilden på Monster Pro. Det där är däck! Men vad fan kommer du åka på? Du kommer bara åka på MC-banan. Bara på, ja precis. Bara fan skulle du ta en kurve? Hur skulle du ta dem då? Ja, men det blir intressant att se. Det blir roliga videos av dem. Ja, det blir... Att lägga sig i kurvan nu på Monster Pro, det är min dröm. Ja, herregud ja. Tack så mycket, jag är otroligt tacksam. Det är verkligen otroligt tacksam. Nu är vi helt på min sida. Det var ett nöje, verkligen. Alltid nöje, alltid nöje. Och det är så kul att verkligen se dig. Alltså öppna, så ja, men öppna upp dörrarna och falla. Just det, någonting jag tänkte på, helt och hållet där. Om man köper ett ljud från EUC Sales eller från Ali, kanske ett RS. Om vi ser om man vill lämna in det till dig, man ska sitta och kota, hålla mot dem. Skulle du göra det? Ja. För frågan är håller på. För hur mycket då? Jag håller på. Det kommer att kosta. Ja, så men för frågan hur mycket. Så köper du från mig, det är allting går. Alltså. Ja, ett år, två eller tre år. Ja, jag förstår. Då kan du vara safe. Okay. Annars är det gris i den säcken, så vi får se. Får jag fråga hur mycket det kostar? Inte priset ändå. Ja. Det blir 1000 nappar. Ja. Alltså, Daniel i Polen tar 4-5000 för... Okej, Händer det flera gånger på år, då är det mer än så. Jag ska se till att det är lönsamt för mig såklart. Ja, det är så. Jag tänker också bara för att... Det får ni mer kanske om det här, det går ju också. De har uppmuntrat det här. Så. Men ja, jag går över till de personer som har erfarenhet. Man har jobbat så länge med vattenskydd, brandskydd och nu med kullagret. Och motorvans. Ja, precis. Och batterier. Du bygger väl egna batterier också, eller? Snabbt, med Andreas. Ja, ni har pratat det där. Det är kul att ni har samarbetat också. Ja, det är roligt. Det ser fram emot. Det är skittrevligt. Ja. Otroligt trevligt. Alltså,
Han är också, jag tycker han är ganska riktigt i gruppen. Vi har ju de här killarna som har lite, de har lite för mycket testosteron. Han bara, ni är inte 12, ta det lugnt. Ja, det är det. Jag tror Jakob är absolut intressant. Ser du? Jag tror jag också. Men skriv gärna och berätta dina upplevelser så folk vet. Det är så svårt att välja i och sen... Ja, men det är kul att välja in någonting. Jag kommer komma till det om jag väl åker på en cruise eller något sånt där. Men det är kul också för du kan känna att skillnaden är så bra som att du HSP. Det är inte, som du sa, det är inte alla som känner av den här stora skillnaden. Liksom de här, alltså just de här små detaljerna är också så viktiga för den här upplevelsen. Ja, Ola, jag menar, MSP, high torque eller high speed. Mm. Det är intressant. Jo. Det är mycket att tänka på, så det är mycket att undvika. Så det här man tar på den här sliden så får det in i däcket. Så om du ska skjuta dig, så håller den andra. Det sjukaste med mudguarden från Gotway är att de skyddar bara i 25 km i hastighet. Sen efter det, den är skyddad för oss. Är det här monster? Hallå, nice beach. Jag försöker, du kommer att sälja alla originaldelar. Ja, tillbehör. Från fabriken och bara för att stödja dem. Så det, de gör ju pedalerna med sättet. Det här är för monster, sättet. Funkar det monster? Nej, inte monster. Det måste vara först. Jag tänkte säga att det här är den för monster. Nej, jag tror det. Det här kör man. Det här är för monster. Jo, det stämmer. Det här är för monster. Vad tajt den ser ut. Ja, men det är för att den ska greppa det handtaget. Va? För att det är väldigt kul att man åker på något. För det är ju med sitt eget. Grejen med dock med det att det åkte i bort så han visste inte vad det försvann. Just det, jag har det. Sen var det? När vi åkte på din födelsedag, men det råkade när du råkade tappa den. Ja, det är kul. Och så såg vi såhär förra gången. Ja, just det. Men framförallt bra skydd. Jag tänkte, då ser vi igen. Knäskydd, handskar. Och först med handskar på skydd. Ja, alltså, jag vet inte vad jag skulle rekommendera dig att skaffa. Skaffa som wristguards. Och handskydd. Vet du? För wristguards är det, alltså han undrar. Lär dig ramla så fort som möjligt, inte på händerna. Så knäna. Och så knäskydd och så bara få ner. Jag tänker så, ja. Men jag tänker mer om du får en kalla när du åker. Ja, då ska du rulla. Ja, du ska axa. Ja, axa skydd. Då ska jag axa skydd. Ja, jag åker alltid med skydd. Alla jackor är tjusjackor. Alla jag har. Det är så lätt och de kostar ingenting. Den här har jag också, som är inbyggd. Mm, precis. De bästa killar alltid jackan som jag har. Jag såg att jag hade en skinnjacka från Extra Motor. Jag köpte också den där fast den är brun. Ja, precis. Det är helt otroligt och det är bra skjut. Ja. Det börjar bli ett bra skjut. Ja, det här är en sån här jävla fire extinguisher. Sen hade den här hade Gucci. Gucci hade typ flera såna här orakel. Ja. Liknande. Små hjul du kan baka in i en brandfil. Och de är smutsiga, det blir så mycket skit omkring. Ja, det brandfil säkrar. Och så bara lite in i hjulet. En stor brandfil. Eller någon låda med hjul. Eller väska i här brandsäkert. Jaha, okej. Okay. Som jag kallar LT Garage. Det är fint bekvämt. Ja, precis. Då är det inte. Jag skulle dock rekommendera dig att göra ett hål för laddaren. Ja, det är det man gör. Det är ju för att man så tänk på att... Den här är typ som engelska, om det börjar brinna, det smälter ju frigolitet. Och sen kommer det ut. Ja, det tar lite tid. Ja, jag testar att det inte är så... Det är det så säkert. Det är bättre som jag visade än ett cellblock. Ja, jag förstår. Det är en påse med dem på en hula ovanför, så släcker den direkt. Ja,
Ja, det här är så monster och eller monster kom inte med förklaringande som så köpa typ. Ja. Det är det. Ja, varför kommer inte de med? Vet ni det? Ja, de måste ju stå på i typ gott på. De bara är din performance. Det räcker. Ja, men alltså, mina just inte har han där. Det är bara freestyle. Ja, men så här, det är typiskt cosplay. Det är så typiskt cosplay. Men jag förstår dem. Alltså, det är så här, för nya åkare skulle säga gott och bra, men jag skulle säga att det är det bekvämaste. Om du verkligen vill ha det. Men sen när du väl kommer in i världen, då skulle jag säga gott och easy. Ja, för det låser ju mer dyrt. Ja, exakt. Men jag tänker så här, om du vill verkligen ta det lugnt, ta din tid, alltså uppskatta julen, lära dig om julen, hur man hanterar dem i affären. För många av dem vet inte hur man går runt med en RS eller en MSX eller en MSG. Mm. För den blir så du såg ju mig själv precis här. Det är inte därför man köper ju. Ja, nej, exakt. Det är gott att jag löste det. Det är det de har. De bara performance här och performance. Men det är den nya varianten. Nya V3, va? Eller Monster. Jag vet inte, Monster. Mm. Ja, det ser man. Ja, inte. Ja, kolla. Den har bara en lampa på den. Mm. Jag gillar den där fickrampan på den. Men det är framförallt det är däcket som skiljer sig. Mm. Det lönar sig att byta upp. Det är så otroligt skillnad på. Visst, får känna på de där däcken. Åh, det var riktigt hårt. Det var lite såhär. Känn på skillnaden. Känn på hårt. Och det där, kolla vad mjukt. Det går inte att visa på film. Åh, herregud. Fattar du? Det är samma med anställd. Man tror det är samma däck. Oj. Det här är... Säger vad är det här? Är det här för motpunktering eller vad är det här? Ja, precis. Aha, okej. Okay. Vilka däck är det här då? Så är det något det här är ju till EXN och Det här är Sherman's original som du kan bestämma med. Båda de här två är det, eller? Nej, det här är jag köpt direkt från Kenda. Mm. Så det är Kendas, okej. Okay, Det enda skillnaden det är 007 heter numret. Och där är någon har lätt. Det här var verkligen sjukt hårt jämfört med. Ja. Det är ju, man blir så förvånad. Men det är exakt samma. De ser som samma också. Ja, den är 14 gånger... Nej, den är 2,75 gånger. Men här är det. Här ser du, 0,20. Där är 0,01. Ja, där är 0,01. K34A 00A. Ja, men det är... Hej, det där är 007. Det är James Bond det där. Ja, men det är klart. Men det är sjukt hur stor skillnad det är. Och du skulle märka skillnaden. Ja, det tror jag. Men det är så stor skillnad på den. Gillar du Monster Pro-däcket då? Nej, jag kommer byta. Det håller på att beställa. Ja. Den där slit. Okej. Okay. Ja, men det här är ju också för asfalt. Det är ingen... Jag skulle dock skaffa en sån här på den. Det här gillar på den. Mm, jag tänkte på den först, men slits gillar. All right. Ja, men kurvan, det, man, jag vill lägga sig i kurvan mer och mer, så det går att köra så fort i kurvan, det, i cykelvägarna, man tar typ Bogesund det, mot cykelvägarna, fy fan. Ja, det är dit man vill åka, på en sån stack. Ja. Det här där du lägger hjulet, va? Och på sommaren, det doftar alltid omkring det, bara ja, det håller. Det är inte snabbt. Fantastiskt. Nej, jag svetsar inte ihop dem själv. Ja, jag ser det. Tycker de där yoga-blocksätena verkar ganska bekväma, men jag ser kända bara. Ja, det är bra. Det här är alltså, fan vad hårt det var. Mm. Ja, man blir förvånad. Men jag tror inte, jag tänker såhär, kanske det är någonting där inne att göra, men det är inte det. Man kan ju känna om trycket, det går inte. Så det där är det här det hårdaste däcket du har, eller? Mm. Ja, du vet, men de låter så fint liksom. Så grejen när man åker i sådana där off-road, de låter sjukt. Och så kan du köra så att det verkligen är kan du köra så okay, det där det blir väldigt... Är det den där till Sherman också? Nej, det är väldigt speciellt där. Mest på motorcyklen brukar se det ut. Men du vet, det skakar som fan då. Sen kommer du köpa den här skoten som Gotway har skapat? Nej, jag vill att de ska sluta med sånt. Den som Runway testade som vi... Nej. Den har 2000 watt. Jag tycker de ska fokusera sig på hjulet. Ja, förstår. Det är redan så illa att Sherman lyckades skapa åt så många procent. Ja, sen de som åker på skotrar är de värsta i trafiken också. Visserligen är det mest de på Voi, men alltså... De många tycker att de fortfarande inte har något Sherman-killer.
De gjorde fyra hjul som är bättre än Sherman på olika sätt, men ingenting som är... Jag tror folk, ja, men, folk kommer det, köpa Sherman. Ja, men det är för den här, what's the word, stigma, det här, the word of mouth. En Dublin där. Ja, precis. Alla som bara, du har en Sherman, jag ska köpa en Sherman. Sen också the look. The look. Ja, många som vill meka själv, ja, men, och sen do it yourself. Den ser verkligen ut som såhär, det är såhär tankigt ljud. Ja, exakt. Och så tankigt, alltså stridsvagn. Ja, stridsvagn, det gör det. Stridsvagn, precis. För det här är flygande matta för mig. Tycker du det? Ja, det här. Ja, men exakt. Det är flygande matta känsla. Det. Okay. När jag flyger på den, wow. Det är skillnad att åka stridsvagn eller flygande matta. Jag blev ändå imponerad att du kan känna den friheten med ett sånt här stort hjul. Den här var ju mer, om jag kan säga, om jag säger den och skärmen, den var ju lite mer... Alltså det där kändes bekvämare än Sherman. Ja, det var så här, alltså det där känns lite stabilare. Ja, verkligen. Ja, men stabil, för det förhållandet blir så olika, men du vet, Sherman är bara 20, det är som alla andra. Mm. Och det här är 24 tum. Alltså diameter som gör wobble, du vet inte vad det är. Så wobble är det? Aldrig. Ja, du känner inte wobble? Aldrig. Tänk dig på wobble. Det går som en skiva, det är skiva som skär igenom luften. Jag har ju Simons gamla 18 XL, den var, fast det beror på att det är ett nytt däck tror jag, men alltså den wobblar hela tiden, så den, och den vill alltid luta sig också. Så ja, men det är inte varför, den är inte helt symmetrisk. Det som var framgång med Sherman, det är helt symmetriskt byggt. Och samma sak här, liksom. Det är, vi är fyra stora batterier, två på varje sida. Mm. Så det där känns att jag menar, den här vägen är 40 kilo. Ja, precis. Men det är alltså, du går inte till en butik med en motorcykel heller. Vad har han tagit på Kawasaki? Jag tror att han är Martin. Han gick in i affären med det. Ja, vad ska han göra? Han ska gå in och handla. Alltså, han går inte till jävla fisk. Ja, men det går ju. Det är klart det går. Allting går ju. Men jag tycker att det är så kul, för att det är så himla stort djur, och sen så kommer det ett litet trollhäder där. Ja, det är bara symboliskt. Ja. Alltså, här har du... Den är verkligen mini-djuret, alltså. Ja, det är så. Den där trollhäder med hjulet är liksom så att jag är jämfört med det. Ja, det är bara... Det är bara för att ni tjatar, alltså. Ja, men jag tror också att människor satt och klarar på gott. Vi vill ha bättre trollning. Vi vill ha bättre trollning. Jag gillar den här typen av lampor som de har börjat med. Ja, det gillar jag. Det gillar jag. Det gillar jag. Det gillar jag. Han bakar lite med en tål. Dog walking. Monster walking. It's a monster. Pro. Ni väger lika mycket. Ja, det blir det. Ja, jag väger nästan. Jag vet inte om det. Fast det har istället fast ställt bredvid Charlie henne. Bredvid det. Det är enklare att man är styr henne. Fast det var planer att styra med andra. Jag är ju vänsterhänt. Jag går med mig själv. Du får gå baklänges med den. Ja, men nej, alltså, du vänder på den. Och sen vänder du dig så. Då har du löst det här problemet. Så, nu var det. Hur känns det då? Det känns bättre. Kolla, vilken är större du? Vem äger vem? Det är monster som går med din nya. Ja, typ. Det är monster som går med din nya. Det var ganska kul faktiskt. Bra kraften. Mm, det var riktigt kul. Du borde lägga upp den i gruppen och skriva, det är monster som går med din nya. Kolla, monstern går med din nya. Monstern kör din nya. Nej, skitkul. Tack igen, tack så mycket. Tack så mycket. Verkligen. Och du?